Faluföretaget är konsulterna delaktiga i allt som händer. Det finns inga hemligheter. Allt som rör verksamheten är öppet och transparent. Precis som förra året visar personalenkäten, som alla kan läsa på Sprints hemsida, att de anställda har stort förtroende för sin arbetsgivare. Ledarskapet får de högsta siffrorna. Välkommen till Sprint! Det jag tycker är viktigaste med en attraktiv arbetsplats, det är att man känner att man kan verkligen bidra med sin kompetens till företaget. Men även att man känner sig trygg både med chefer och medarbetare. Det är kanske det som är så skönt att varje dag man ska gå till jobbet, att man känner att man mår bra. Som vi arbetar med Stanford University, ett ögonblick bara. Här får du offerten. Det här är Lotta. Hon jobbar uppe i cellen oftast, men hon kommer hit regelbundet. Och här har vi Kenny, en av våra konsulter. Han är specialist inom IT. Som jag sa, vi arbetar ju med Stanford University. Både för att utveckla våra rekryteringsprocesser och frågor inom ledarskap. En sak som är väldigt viktig för oss, det är det som kallas compassionate leadership. Det är den nya ledarskapsstilen. Förlåt, här har vi Birgitta. Hon är vår ekonomichef, men ibland arbetar hon även som konsult ute. Här har vi Ulf, vår vd. Vad jag berättade om det här med compassionate leadership, så självklart här sitter vi också och pluggar lite positive leadership här då. Det är i stort sett samma sak, men vi försöker verkligen fördjupa oss i de här frågorna. Och här har vi Anna-Lena, vår rekryteringskonsult. Här har vi lite av våra konsulter. Vi försöker alltid få upp dem på bild så snabbt som möjligt. De har inte tur att vara på vår arbetsplats hela tiden. De är ute på uppdrag hos andra bolag. Så vi försöker då bara se till att vi kan regelbundet träffas. Vi har till exempel varannan vecka sprintlunchen. Där presenterar vi de nya konsulterna som har kommit och uppdrag, affärsutveckling och hur sakerna går. Så att det ska vara total transparens. Det skulle vara en stor ära om vi hade chansen att vinna det här. Men ändå så är vi oerhört tacksamma att vi fick bli nominerade. Tack ska ni ha. Hej på er.